Hallå, vad fan du håller du på med? Men vad fan ser du inte att jag har städat här? Vad håller du på med? Vad fan håller du på med? Du skrämmer ju livet ur mig. Men för fan städat och fixat hela jävla lägenheten. Du visar ingen respekt överhuvudtaget. Ja, jag ska fixa det här. Men kommer du inte ihåg hur du såg ut när du åkte ifrån eller? Mattias, jag... Men du är dum i huvudet. Jag ska städa. Men kan jag håller på att jobba nu. Mattias. Mattias, släpp, snälla. Släpp tillbaka dem. Släpp, släpp. Lugna jag ska ner titta på dig. Släpp. Är du lugn? Så. Mattias, nej, du gör fan inte det. Sluta! Okej, om du städar och fixar. Jag ska städa, jag har sagt det, jag ska fixa det. Men okay. Nu håller jag på att jobba. Gå och sätt dig så får du tillbaka hörlurarna. Gå och sätt dig så får du, om du går och sätter dig så får du tillbaka. Är du dum i huvudet eller? Plocka upp. Tror du jag säger att jag ska städa nu? Plocka upp, annars förstör din synt också. Du gör så här. Du går och hämtar mina grejer. Plocka upp, annars går jag och förstör din synt också. Fattar du inte? Nej, lugna ner dig. Men säg hej då till din jävla synt. Kom, rör inte min synt, Mattias. Så du gör så här. Antingen plockar du upp, eller så dränker jag din jävla synt. Du rör den så tänker jag fan döda dig, hör du det? Vad fan står du och säger? Du är helt jävla dum i huvudet. Du står inte och hotar mig, fattar du det? Alltså du håller på med det här hur länge som helst. Du har inte fått ett enda jävla betalt jobb. Jag får ta hand om allting. Alltså du lever i en sorts jävla drömvärld. Och du är helt obegåvad. Du kan ingenting. Du är bara en liten jävla hippiefitta. Ah! Nu är du här i klubb. Du ska fan inte tro.